Hej! Idag hade jag tänkt göra en haulvideo i samarbete med Shein. Och jag har fått hem 2 stycken klädesplagg. Och som vanligt så länkar jag dem ner i beskrivningen och även till Sheins hemsida. Jag har fått hem en tröja och ett par byxor. Och det är det jag har på mig nu, men byxorna ser ni inte riktigt. Men tröjan är då den här som jag har på mig nu. Det är en svart, typ så här kroppad hoodie. Den går liksom lite, alltså ni ser att det är lite så här magtröjvariant. Men alltså den är inte jättekort. Den har då en huva här. En hel svart vanlig huva. Och så är det 2 stycken snören. Som man kan dra om man vill. Och här så står det med vit text babe. Här nere så är det en mudd, vilket är asbra, för jag gillar när det är så muddar längst ner. Och bak så ser den ut så här. Både tröjan och byxorna har jag då i storlek S. Men det var själva tröjan och jag älskar den här tröjan. Alltså den är jätteskön och den är så fin. Men jag tycker att vi flyttar ner kameran så ska ni få se byxorna. Och de är jättefina till den här tröjan. Det hör inte ihop eller så. Men det var verkligen jättefint tillsammans. Byxorna har vi då här. Det är vita snören på de här. Som hoodien hade i svarta. Men här är vita. Och så har de fickor på sidorna. Och det här benet är helt svart. Medan på det här så är det en sån här. Som slingrar sig runt det här benet här. Så här ser de ut. Och jag tycker verkligen att byxorna och tröjan var supersköna och jättefina. Alltså jag har redan använt dem mycket och jag fick hem dem igår, för mig blir det. Så att jag gillar verkligen de här kläderna, alltså det gjorde jag. Som sagt så är både tröjan och byxorna länkade nere i beskrivningen och även så har jag länkat till deras hemsida. Men det här var allt för den här videon, så jag hoppas ni gillar den, så ses vi nästa. Hejdå!